de tidiga profeterna. 1450-800 för Kristus. Del 2. Josef. Hans namn betyder Gud förökar och han som kommer i frid. Också känd under namnen Imhotep, Safanet-Panea och Tahupet. Imhotep beskrivs som upphovet till Egyptens civilisation och en av de största männen av sin tid. Men han var inte en egyptier. Han var hebré, son till Jakob. Han blev betraktad som den första arkitekten och den främste läkaren på sin tid. Ja, till och med större än Hippokrates. Han var vid sidan att vara läkare, också matematiker, författare och astronom. Han är också känd som en av historiens största arkitekter. Han räknas som uppfinnare, konstruktör och byggare av pyramiderna och var den första som byggde med huggen sten. Han skrev en manual om detta förfarande som skapade en grundlag för de nästa pyramidbyggnaderna. Han byggde världens första pyramid, Saqqara, och var troligen både rådgivare och konstruktör vid byggandet av Keopspyramiden. Josef var en förebild av Jesus. Hans stora gåva var att han var både en profet och en visman, en visionär. Genom drömmar kunde han höra och se in i framtiden. Han hade insikt och visdom från den enda guden han tjänade, genom utmaningar och prövningar i sitt liv. Hans äldre bröder sålde honom till slavhandlare, medan de sa till sin far att pojken hade blivit dödad av ett djur. Josef hade fått drömmar om Guds plan för sitt liv, och med självförtroende och styrka höll han fast vid detta. Slavhandlarna tog honom till Egypten och sålde honom till Potifar, en av faraos officerare. Josef tjänade sin herre väl och fick stora friheter. Men Potifars hustru försökte förföra Josef, en ung man med oklanderlig integritet. Efter att ha avvisat henne gick hon till sin man med sina falska anklagelser. Det resulterade i att Josef fängslades. Återigen bevisade Gud sin närvaro och skydd för Josef. Fängelsevakten blev hans vän och lärde sig om Josefs gudomliga förmåga att tolka drömmar. På grund av detta rykte blev Josef uppmanad att tolka en dröm som djupt bekymrade farao. Ingen av faraos vise män kunde tolka drömmen, men Josef tolkade noggrant symbolerna i drömmen till en framtida tid av överflöd som skulle följas av en tid av stor hungersnöd. Faraos soser belönade Josef med att bli hans närmaste man med ansvar för hela hans land. Han fick ett nytt namn, Safanet-Panea, och gifte sig med Asenat, dotter till prästen i On. Under dessa välmående tider lagrade han den rikliga skörden för de kommande 7 magra åren. Under det 6:e året fick Asenat 2 barn med Josef, Manasse och Efraim. Under hungersnöden kom Josefs bröder på jakt efter spannmål och mat för att rädda sitt folk från svält. De kände inte igen sin bror, och han beordrade dem att resa hem till Kanaan och återvända med sin yngre bror Benjamin. När bröderna återvände avslöjade Josef sin identitet. De led av stor ånger för sina handlingar, och Josef förlät dem.
Det var en glädjande återförening mellan en bedrövad far och hans förlorade son. Josefs fasta inställning till Gud medförde inte bara återförening, utan hans höga ställning gjorde att han kunde rädda en hel nation från svält. Han förblev trofast, oavsett de motgångar och prövningar som han tvingades utstå. Han var en mäktig man och öppen för Guds ledning. Gud hedrar integritet, lydnad och trofasthet. Mose. Guds största profet och vän, den kristuslika människan. Mose föddes under israeliternas tid som slavfolk i Egypten. Under en tid då farao hade beordrat att alla nyfödda hebreiska pojkar skulle dödas för att folket inte skulle föröka sig mer. För att undvika detta lade de Mose i en korg och satte den i vassen. Miriam satt kvar för att se efter vad som hände. Faraos dotter Hatshepsut gick till floden och upptäckte pojken. Miriam tog då tillfället i akt och erbjöd Faraos dotter att skaffa en amma. På så sätt kom Mose mor att avlönas för att amma sin egen son. Mose adopterades sedan av Faraos dotter och växte upp vid det egyptiska hovet. Tjänstgjorde som officer i landets armé och deltog i strider i Etiopien. Mose var son till Amram och hans hustru Jokebed, som tillhörde den levitiska stammen. Jokebed var en anhörig till Amrams far, Kehat. Mose hade en äldre syster, Miriam, och en äldre bror, Aaron. Amrams far Kehat hade invandrat till Egypten tillsammans med 70 personer från Jakobs hushåll, vilket innebär att Mose tillhörde den andra generationen israeliter födda under deras tid i Egypten. Då han vid det tillfälle som 40-åring fick se en egyptier slå ihjäl en av hans landsmän, dödade Mose Egypten i vredesmål och blev tvungen att fly till Midjan. Där livnärde han sig som herde hos prästen Jetro. Han gifte sig också med dennes dotter Zippora. Efter att de 10 plågorna drabbat Egypten ledde Mose de hebreiska slavarna ut ur Egypten via Röda havet. Efter några månader i öknen ingick israeliterna ett förbund med Herren och mottog de 10 budorden, Toran, av Gud genom Mose. Trots att han blev 120 år gammal fick Mose aldrig komma in i det heliga landet. Han dog strax innan och fick överlåta ledarskapet till Josua. Han var den ödmjukaste människan på jorden, och åt honom anförtrodde Herren hela sitt hus. Herren begravde Mose i dalen mitt emot Bet-Pegor i Moab. Israeliterna grät Mose och sörjde honom i 30 dagar. Femte Moseboken avslutas med meningen: I Israel uppstod inte mer någon profet lik Mose, någon som Herren kände ansikte mot ansikte. Josua. Namnet betyder Herren är frälsning. I den rabbinska litteraturen betraktas Josua som en trogen, ödmjuk och vis man. Josua ledde Israels folk in i löfteslandet, men Jesus leder sitt folk in i Guds eviga rike. Bland de tidiga kyrkofäderna ansågs Josua vara en typ av Jesus Kristus.
Joshua är visserligen inte nämnd som en profet, men att efter större delen av sitt liv har varit Moses närmaste man och även gift med hans syster Miriam, kan man kanske dra slutsatsen att Herren även hade utrustat Joshua med den gåvan. Han blev av Gud utsedd att efterträda Mose, Guds störste profet, och föra Israels folk in i löfteslandet. Herren gav honom detta löfte: varje plats där ni sätter er fot har givit er, som jag lovade Mose. Från öknen till Libanon och ända till den stora floden Eufrat, över hela hetiternas land och till stora havet västerut ska ert område sträcka sig. Ingen ska kunna stå dig emot i alla dina livsdagar. Så som jag har varit med Mose, så ska jag också vara med dig. Jag ska inte lämna dig eller överge dig. Var stark och frimodig, till du ska som arv åt detta folk fördela landet som jag med ed har lovat deras fäder att ge dem. Ja, var stark och mycket frimodig, så att du håller fast vid och följer all den undervisning som min tjänare Mose har givit dig. Vik inte av från den, vare sig till höger eller till vänster, så ska du ha framgång vart du än går. Låt inte denna lagbok vara skild från din mun. Tänk på den både dag och natt, så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Då ska du lyckas i det du företar dig, och då ska du ha framgång. Har jag inte befallt dig att vara stark och frimodig, var då inte förskräckt eller förfärad, ty Herren, din Gud, är med dig vart du än går. Joshuas liv har många likheter med Mose. Mose leder israeliterna ut ur Egypten. Joshua leder dem in i Kanaan. Mose leder israeliterna mirakulöst över Röda havet. Joshua leder dem mirakulöst över Jordanfloden. Mose skickar ut spioner till Kanaan. Joshua skickar ut två spioner till Jeriko. Mose fördelar mark på östra sidan av Jordan. Joshua fördelar mark på västra sidan av Jordan. Joshua sa till Herren att få solen och månen att stå stilla, så han kunde slutföra striden i dagsljus. Denna händelse är anmärkningsvärd. På den dagen då Herren gav amoréerna israeliternas våld, talade Josua till Herren inför hela Israel. Du sol, stå stilla i Gibeon. Du måne, i Ajalons dal. Och solen stod stilla, och månen blev stående, till dess folket hämnats på sina fiender. Detta står skrivet i den redliges bok. Solen blev stående mitt på himlen och gjorde sig ingen brådska att gå ner för att fullborda dagen. Aldrig har någon dag, varken förr eller senare, varit lik denna, då Herren lyssnar till en mans ord. Ty Herren stred för Israel. Miriam, syster till Aaron och Mose. Miriam var den som satte spädbarnet Mose i floden och såg till att faraos dotter adopterade barnet. Hon beskrivs också ha ägt en profetisk gåva. Hon var dotter till Amram, Israels ledare i det forntidiga Egypten, och Jokebed. Både Amram och Jokebed var från ledande familjer av Levis stam. Toran hänvisar till henne som Miriam, profetissan. Hon var en av de sju stora kvinnliga profeterna i Israel. Precis som Mose ledde männen ur Egypten och lärde dem Toran, så ledde Miriam kvinnorna och lärde dem Toran. Miriam var 3 år äldre än Aaron och 6 år äldre än Mose.
Hon blev Kalebs hustru och därmed Hurs mor. Hon hade också namnet Efrat, vilket betyder fruktbar. Enligt talmudiska källor var hon även en profetissa vid ung ålder. Efter att Miriam övertygat Amram att gifta sig med Jokebed profeterade hon. Så det säger Toran om Jokebed. Kvinnan tänkte och bar en son. När Mose föddes blev huset fullt av ljus och Amram kysste Miriam på pannan och sa: Min dotter, din profetia har blivit uppfylld. När Amram gifte sig med Jokebed var hon redan 3 månader gravid från sitt tidigare äktenskap och födde därmed troligtvis Mose i den 6:e månaden. Eftersom Mose föddes tidigare än vad egyptierna förväntade sig kunde Jokebed gömma honom i 3 månader. Sedan Mose föddes den 7:e dagen i den hebreiska månaden Adar var denna händelse som äger rum 3 månader efter hans födelse den 6:e dagen i den hebreiska månaden Sivan. Den dag då Gud gav Toran till Mose på Guds berg Horeb. Det betyder att Miriam räddade Moses liv som var avsett att ta emot Toran på den dag som Gud utsett. Miriam var genomsyrad av profetisk inspiration även som ung. Det är dock vid den berömda Israels lovsång i Andra Moseboken 15:1 som sjungits av judarna efter deras mirakulösa frälsning vid Röda havet att Toran uttryckligen hänvisat till henne som en profet. Och profetissan Miriam, Arons syster, tog en tamburin i handen och alla kvinnorna följde henne med tamburiner och dansade. Miriam sjöng för dem: Lov sjung Herren, ty högt är han upphöjd. Häst och ryttare störtade han i havet. Senare ställde hon sig på Arons sida när bröderna trätte, för vilket Gud bestraffade henne med spetälska. Hon blev dock förlåten av Mose, som bad för henne, men hon dog i Kadesh innan det nådde Kanaan. Aron. Hans namn betyder upphöjd eller upplysare. Aron var den första smorde prästen. Hans efterkommande, Arons hus, utgjorde det levitiska prästerskapet. De andra av Levis stammar hade hand om det heliga tabernaklet. Aron var en typ av Kristus i sin officiella karaktär som överste präst. Hans prästadöme var en skugga av den himmelska prästtjänsten och syftade till att leda Israels folk att se fram emot den tid då en annan präst skulle uppstå efter Melkisedeks ordning. Aron var bror till Mose och Miriam och var Amrams och Jokebeds äldste son. Han gifte sig med Elisheba, dotter till Aminadab från Judahus, genom vilken han fick 4 söner. Nadab, Abihu, Eleazar och Itamar. När Israels folk skulle lämna Egypten skickades han av Gud för att träffa sin bror Mose och hjälpa honom. Han skulle vara Moses mun eller profet och tala för honom, för han var en begåvad talare. Han var trogen sitt förtroende och stod vid Mose i alla samtal med farao. I sin första kamp med Amalek i Refidim stod Mose på en kulle med utsikt över striden med staven i sin utsträckta hand. Aron och Hur höll upp hans trötta händer
tills Josua och Israel segrade. Medan Mose var uppe på berget med Gud återvände Aaron till folket och gjorde en guldkalv på deras begäran och ställde upp den som ett föremål för dyrkan. När Mose kom tillbaka till lägret blev Aaron strängt tillrättavisad av honom för vad han hade gjort. Men Mose bad för honom inför Gud och förlät hans synd. På berget fick Mose instruktioner om det heliga tabernaklet som skulle upprättas bland folket. Där invigdes Aaron och hans söner till prästtjänsten. Aaron blev överste präst. När Israel hade kommit till Haserot i Parans öken vände sig Aaron och Miriam mot Mose på grund av den etiopiska kvinnan som han hade gift sig med. Men Herren rentvådde sin tjänare Mose och straffade Miriam med spetälska. Aaron erkände sin egen och Miriams skuld och på grund av Mose förbön förlät Gud dem. 20 år senare, när Israels barn hade slagit läger i Parans öken, gjorde Kora, Datan och Abiram uppror mot Aaron och hans söner. Men en fruktansvärd dom från Gud föll över dem och de blev uppslukade av jorden. Nästa dag dog 17 400 människor av en hemsökelse innan den stoppades av Aarons försonande rökelse. För att ge ytterligare bevis på Aarons gudomliga utnämning till prästtjänsten var stammarnas hövdingar skyldiga att lämna sin stav med namnet på sin stam till Mose. Dessa tillsammans med Aarons stav för Levis stam låg över natten i tabernaklet och på morgonen visade sig att medan de andra stavarna var oförändrade blomstrade Aarons stav med mandelblom och mandlar. Denna stav förvarades senare i förbundsarken i tabernaklet som ett bevis på hans gudomliga utnämning till prästtjänsten. Aaron var inblandad i sin brors synd vid Meriba. Av detta skäl var han inte tillåten att komma in i det förlovade landet. När stammarna kom till berget Hor, nära Edoms land, gick Mose, Aaron och hans son Eleazar på Guds befallning upp till toppen av berget Hor, inför allt folkets ögon. Där tog Aaron av sina prästkläder och lade dem på Eleazar. Aaron dog på toppen av berget Hor vid 123 års ålder och samlades till sitt folk. Folket sörjde i 30 dagar. De 70 äldste. I fjärde Moseboken 11 får vi veta hur Mose på Guds befallning utvalde en särskild grupp av 70 äldste som skulle tjäna som hans medhjälpare mot det upproriska folket. Enligt instruktionerna skulle de äldste föras fram till uppenbarelsetältet. Gud skulle komma ner i ett moln och prata med Mose vid tältet. Och han skulle ge en del av anden, Ruach, som vilade på honom till de äldste i Israel. Då sa det Herren till Mose: kalla samman 70 män av de äldste i Israel. Sådana som du vet är folkets äldste och dess tillsyningsmän bland folket. För fram dem till uppenbarelsetältet och låt dem ställa sig där hos dig. Där ska jag då stiga ner och tala med dig, och jag ska ta av den ande som är över dig och låta den komma över dem. De ska tillsammans med dig bära bördan av folket, så att du slipper bära den ensam. Mose samlade det äldste runt mötestältet och Gud kom ner i ett moln och talade till Mose
och gav en del av anden som var på Mose till det äldste. Arrangemanget var utformat för att hjälpa Mose att leda folket. Anden skulle överföras till det äldste via Mose, och syftet med denna överföring var att avlasta hans tjänst. Det började profetera omedelbart som ett tydligt tecken. Men vad hände sedan? Då steg Herren ner i molnskyn och talade till honom och tog av den ande som var över honom och lät den komma över de 70 äldste. Då nu anden vilade över dem började de profetera. Men det gjorde de sedan inte mer. Det var den enda gång de profeterade. Sedan fick Mose ta hand om allt ända till det kom till Moabs hedar. Trots att han på uppmaning av sin svärfar Jetro redan hade tillsatt en del av dem som domare över Israels folk. Eldad och Medad. Två män hade stannat kvar i lägret. Den ene hette Eldad och den andra Medad. Också över dem vilade anden, ty det var bland de uppskrivna, men det hade ändå inte gått ut i tältet. Och det profeterade i lägret. Hur kunde Eldad och Medad bli kvar i lägret och strida mot Guds plan och ändå förtjäna den gudomliga anden? Anledningen till att de fick anden är att de på ett eller annat sätt var särskilt värdefulla. Eldad och Medad var en del av de 70, vilket indikeras av texten. När Guds ande kom över de äldste blev Eldad och Medad också fyllda. De började omedelbart profetera i lägret. Fram till den tiden hade bara Mose kunnat tala på Guds vägnar. Därför var vissa människor förvirrade och oroliga över att Eldad och Medad profeterade bland dem. En löpare kom och informerade Mose om denna händelse. Och Josua, Moses tjänare, begärde att Mose skulle stoppa Eldad och Medad. Han såg risken med att profetera i Mose frånvaro som ett potentiellt hot. Kanske till sin egen framtida ställning som efterträdare till Mose. Men Mose försäkrade Josua med orden: om ändå allt Herrens folk blev profeter genom att Herren lät sin ande komma över dem. Mose gav Gud all ära. Hans ord var också en önskan som gick i uppfyllelse under församlingens tid. På pingstdagen utgöts Guds helige ande över det troende. Och sedan dess har varje andefylld Messias troende blivit en profet i den meningen att han är en bärare av Guds ord till hela världen. Biriam. En hednisk självupptagen siare som hyrdes av Balak, Moabs kung, för att förbanna Israel. Men Gud tvingade honom istället att välsigna sitt utvalda folk. Han bodde i Petor i Mesopotamien. På sin åsneritt till Moab stod en Herrens ängel i hans väg, och han blev tillrättavisad av sin åsna. På berget Bal, sedan på berget Piska och sist på berget Peor, från vilket man kunde se Israels folk, reste Balak på order av Biliam 7 altaren där de offrade. Biliams önskade förbannelser blev istället till välsignelser 3 gånger. Trots att han välsignade Israel var hans hjärta uppenbarligen inställt på att få Balaks belöning. Han rådde Balak på ett mycket förrädiskt sätt att förleda dem till otrohet mot Herren genom att förföra folket med hjälp av midjanitiska kvinnor. Israelitiska män deltog i deras avgudadyrkan, och så småningom resulterade detta i att 24 000 dog.
Efter att Israel hade straffats för sin synd anföljde Moab och Midian, och Biliam var bland dem som blev dödade. Biliam är aldrig kallad profet i Bibeln. Han sägs bara höra Guds ord, att ha kunskap om den högste och se den allsmäktiges vision.